Tja, välkommen till en ny video. Idag tänkte vi göra ett litet socialt prank med människor och så tänkte vi köra även med polisen. Och till vår hjälp tänkte vi, har vi en påse med lite oregano som vi har blandat ihop. Som vi tänkte droppa framför personerna och se hur de reagerar. Så kolla på videon så får ni se. Åh, oh, shit. Ja, tack. Tjena. Tja. Du tappar någonting här då. Va? Du tappar någonting. Vad är det här? Vadå? Det är inget speciellt. Du tappar den på gatan. Ja. Hur mycket är det då? Vänta. Låt mig kolla vad det är. Hoppa på det. Vadå, det är inget speciellt. Jag ska hem. Jag ska hem med pizza. Vadå pizza? Det är oregano. Varför tappar du oregano för? Är det någon prank eller? Nej. Säker. Men kolla väskan då. Det är jag ska organ, pizza. Är det på riktigt? Ja. Jag ska kolla min väska då. Kör du någon prank eller? Va? Kör du någon prank? Vad fan gör du? Det är okej om du kör prank. Ja, det är en prank. Gör du det? Ja. Filmer någon som filmar? Eller? Ja, det är lugnt. Var inte roligt ändå? Men tänk på att du kan råka illa ut. Ja, jag vet. Ofta. Ja. Okej, så kameran dog när vi filmade, men vi fick ändå ganska många sjuka reaktioner, så nu är sen del 2, så glöm inte att likea och subscriba för att följa oss, så ses vi.